Takk for det. Hvor mange av dere har badet i vannet så langt? Ja, jeg ser ganske mange hender. Jeg fikk tid til mellom forberedelsene her i dag å ta en liten rask dukker. Det var forfriskende. Hvis du ikke har gjort det enda, så har det fortsatt litt tid. Jeg håper også budskapet i dag skal bli forfriskende på en litt annen måte. Det jeg skal dele med dere i dag er, og i morgen også, basert på noen studier jeg har hatt i Guds ord som virkelig inspirerte meg og styrket meg. Og jeg håper at dere på en lignende måte kommer å bli velsignet. Som dere hørte, så er temaet jeg skal snakke om i kveld hva som kunne ha vært. Hvis jeg skulle gitt en litt lengre titel, så hadde jeg kalt det hva som kunne ha vært emblemet. Eller hva som kunne ha vært merke. Men før vi går inn i det budskapet, vi har suttet en stund. Hvorfor ikke reise oss opp og be sammen før vi går inn i budskapet her? Kjære himmelske far, takk for muligheten å være her. Takk for alle velsignelser vi har hatt etter stevne, for alle som har bidratt med stort og smått, stort eller smått for å få dette til. Takk for den velsignelse du har også for denne sabbaten, denne kvelden og dagen i morgen. Jeg ber Gud om at ingenting skal komme i veien eller hindre oss fra å få med oss det du har for oss i kveld og i morgen. Tal til våre sinn, tal til våre hjerte med din ånd, Gud. Jeg ber om at du skal lede denne stunden på en helt spesiell måte. Send din ånd på en spesiell måte. Send dine engler inn i dette rommet på en spesiell måte. Takk Gud for at du kommer til å velsigne oss i kveld. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Jeg hørte leste en veldig fascinerende, tankeväckande fortelling om en man som heter Coleridge, og Samuel Coleridge. Jeg har lyst til å lese det med dere her til å begynne med. Ingenting har noen gang blitt oppnådd uten disiplin. Og mange atleter og mennesker har blitt ødelagt fordi de har forlatt disiplin og tillatt dem selv å bli late. Coleridge historie er en virkelig stor tragedie som følge av mangel på disiplin. Aldri før, skriver forfatteren av denne boken, har en så intelligent person produsert så lite. Han forlot Cambridge University til fordel for herren. Men han forlot herren til tross for hans utdannelse og store kunskap strevde han med å fullføre det han påbegynte. Han dro tilbake til Oxford og forlot uten noen grad. Han startet en tidsskrift som heter Watchmen, som varte i 10 numre. Det har blitt sagt om han mistet seg selv i tanker om arbeidet som skulle gjøres, som alltid gjenstod å gjøre. Coleridge hadde alle poetiske talenter, men manglet gaven til vedvarende, fokusert arbeid. Både i hodet og sin hadde han alle mulige typer bøker, som han sa selv, fullstendig klar for transkripsjon. Altså, det var helt klar å bare skrives. Jeg er på randen, sa han, til å sende 2 oktav volym til trykkeriet. Men bøkene blir aldri gjort til virkelighet utenfor Coleridge tanker, fordi han ikke klarte å disiplinere seg til å sette seg og skrive det ned. Ingen har noen gang oppnådd noen form for utmerkelse, og ingen som har oppnådd det vedlikeholdt det uten disiplin. Du kan trolig fra dine egne observasjoner namnge atleter, musikere eller studenter som har vist stort potensiale, men feilet til å leve opp til det gudgitte potensialet, kun fordi de ikke kunne disiplinere seg selv til å øve. Noe lignende kan skje i den åndelige dimensjonen for kristne. Er ikke det en litt sånn tankevekkende fortelling der? Spørsmålet til deg og meg her i dag er, hvordan er det med oss? Hvordan er det med deg? Lever du opp til din gudgitte potensiale? Lar du Gud gjøre de kraftfulle tingene i deg og gjennom deg som han ønsker å gjøre? Hvor er du i din kristne vandring i forhold til hva du kunne ha vært, eller hvor kanskje Gud vil at du skal være? Gjør du en forskjell i denne verden? En forskjell for evigheten på den måten som Gud kaller deg til å gjøre? Det er en ting å oppdage vårt kall. Det var det jeg snakket om på tirsdag kveld. Sant? Å oppdage vårt kall, jeg tror det er veldig viktig. En av de 2 viktigste dagene i livet, sant? Når du finner ut av hvorfor du er her. Men noe som er omtrent like viktig er å lære å oppfylle vårt kall, eller fullfølge vår jobb eller våre oppgaver på en god måte, på en kraftfull måte. Så det er litt det vi snakker om her i dag og i morgen.
Vi ska se på, det kan bli med mig till Första Samuels bok. Vi ska se på en väldigt intressant fortelling på en måte som du mest sannsynligt inte har sett på den fortellingen för. Första Samuels bok. Vi ska begynna vi ska läsa snart från kapitel 9. Fortellingen om Saul. Fortellingen om Saul. Fascinerande fortelling där vi kan lära många kraftfulla lärdomar. För vi börjar att läsa här ska jag bara ge dig en chapp kontext till det vi ska läsa. Gud har ledit Israel ut av Egypt. Det är efter Moses och Josua så har det blivit ledet av domare i drygt 350 år. Det är att en lång period där det har ledet av domare. I det sista så har Samuel varit domaren deras. Han har varit en väldigt god domare och en profet och för den sakens skull, gudfryktig man, gjort en god jobb, men han börjar bli väldigt gammal och sönerna hans är inte lika bra ledare och folket börjar bli lite frustrerat. Och de, i kapitel 8, Första Samuels bok kapitel 8, så är det att folket, de kräver en konge. De vill ha en konge som alla de andra folken är. De säger, ja, ge oss en konge, ge oss en konge. De insisterar på att få en konge. Samuel är ledsen för att höra det, han är inte glad för att höra det. Men Gud säger till honom, ge dem det de ber om. Ge dem en konge. Och så är det att kapitel 8 slutar. De har inte fått en konge ändå, men Gud har sagt vad Samuel ska göra. Det kommer till att ske, men kongen har ännu inte blivit valgt. Och så är det att vi här i kapitel 9, vers 1 och 2 blir introducerat till den här personen, Saul. Låt oss läsa Första Samuels bok, kapitel 9, vers 1 och 2. Det var en man av Benjamin som hade namnet Kish, som var son av Abiel, son av Seror, son av Bekorat, son av Afiak, en Benjaminit. Han var en stark och mäktig man. Vers 2. Han hade en son som hette Saul, som var ung och flott. Det fanns icke någon som såg bedre ut än han bland Israels barn. Skulderna hans raget högre än alla andra i folket. Okej, så detta är introduktionen till Saul som eftervärt blir Israels första konge som vi gärna omtalar hans om. Sant? Hur många av er har hört fortellingen om den bortkomne sauen? Lukas 15, jag tror vi alla har hört det. Hur många av er har hört fortellingen om de bortkomne eslerna? Ser du någon händer här? Ja, för det är inte så ofta vi kanske beskriver det så, men det är det vi kommer in i här. Låt oss läsa vidare, vers 3, vers 4, väldigt intressant fortelling. Detta är det första vi får läsa, det första som sker med Saul, då han kommer in i bibelhistorien här. Här så står det, jag läser på fel kapitel. Eslen är till Kish, Sauls far var kommit bort. Och Kish sa till sin son Saul, ta med dig en av tjänarna, bryt upp och gå och se efter eslerna. Så gick han genom Efraims fjällan och vidare genom landet Shalisha, men de fann dem icke. Så gick de genom Shalimlandet och där var de icke. Därefter gick han genom Benjaminiternas land, men fann dem icke. Vi ska inte läsa hela kapitlet, men egentligen det som nästan sker resten av kapitlet är att de löper runt och letar efter dessa eslerna. Och hvis du läser det chapt så förstår vi icke hur mycket jobb det var för dem. För jag prövde att läsa lite upp på terrängen och sånt där. Delar av området som blev beskrivet här med de namnena var drygt 1000 meter över havet. Det var tufft terräng, det var vilt, det var öde många städer, det var ulent terräng, mycket vilda djur. En bibelkommentar sa det på följande måte. I löp av de 2 dagarna eller mer som han hade varit hemifrån och letat efter dessa eslerna hade han troligen rest 30-40 miles, det är cirka 48-65 kilometer omtrent, för han träff Samuel, inkluderat omvägar till fjälltoppar och ner i daler och grottar. Så han löper runt, och det här är självklart för bilar, för fly, för helikopter. Hade mest sannolikt, det virker som han går till fots. 48-65 kilometer på 2 dagar i tuff terrain, upp och ner, kanske varmt, han är svett, han är trött, han är sliten. Han letar där, men han fann inte mycket, står det. Han letar där, men han fann inte mycket. Han ser där, men han fann inte mycket. Du kan tänka dig, han löper runt där, han bara, vad sker? Han är säkert inte så väldigt glad, liksom, bara, åh, han börjar bli sliten, han börjar bli trött. Han börjar liksom, varför sker detta? Varför ska jag löpa runt där alla dessa eslarna? Vad är grejen? Var är de? Löper runt överallt, hit och dit, upp och ner. Han finner inte eslarna. Han finner inte eslarna. Jag kan tänka mig att han lurte på vad som skedde där. Men jag tror det som sker här, ställer om det kunde virka lite förvirrande och unödvändigt för Saul, så är det icke tillfälligt. Och det är något väldigt intressant som är färd med att komma ut av denna fortellingen här. Det som han håller på och går igenom här. Jag likar våran SDI Bible-kommentarer, sa det. Jag hoppas att det är väldigt intressant.
på vilket tillsynelatende ubetydelige händelser avgjøres ofte skjebnen til raser og mennesker. Saul dro ut for å finne de fortapte eslene, og hadde ingen som helst anelse om at dagen hadde kommet for han for å ta på seg ansvaret for et rike. Kan du tenke deg, han løper rundt dag inn og ut, opp og ned, og leter etter esler, og så blir han fortalt på den reisen at han skal bli konge. Mange ganger når folk blir valgt i viktige posisjoner og stillinger, det ser ut kanskje noen ganger som tilfeldigheter. Men det er, men Gud leder gjennom omstendigheter i livene våre. Resten av kapitlet, de løper rundt, de finner det mycket. Tjeneren sier, la oss gå dit. La oss gå og se till Samuel, profeten Samuel. Da de kommer dit så får de veta att akkurat Samuel har kommit dit den dagen. En av de första personerna de möter är Samuel som kommer ner mot dem. Och Gud har sagt till honom, detta är kongen. De tar dem upp och det är liksom massor sådana ting bara, wow, det är liksom, oh wow. Det här var icke tillfälligt. Intressanta ting som sker. Det minner mig om ett citat från Ellen White som jag liknande skriver. He is the, säger om Gud. Our life is in the hands of God. He sees dangers threatening us that we cannot see. He is the giver of all our blessings, the provider of all our mercies, the orderer of all our experiences. Som andra ord, Gud är den som leder alla omständigheterna våra. Han ger oss alla välsignelser, alla våra välsignelser. En ting jag tror vi kan lära från den här berättelsen är det här. Det vi ser i den här berättelsen är att utifrån en kaotisk, förvirrande situation brakte Gud något vackert och kraftfullt. Saul löper runt där, det fälls förvirrande, onödvändig, lite som kaotiskt. Vad sker? Men Gud brakte något vackert och kraftfullt. Har han gjort det i ditt liv? Många gånger så gör Gud det. Gud är en expert på att göra det, amen. Expert på att ta förvirrande situationer som kanske slitsamma och icke fälls så bra. Och så tar han goda ting och leder goda ting ut av det. Han orkestrerar liven i våra och han har en plan. Även om vi icke alltid ser och förstår vad det är som sker och varför ting sker. Låt oss gå till kapitel 9, vers 27, slutet av kapitlet här. Kapitel 9, vers 27. Här är det att Saul, han har blivit undervisad av Samuel, han har snackat med Samuel, och så läser vi här i, de är på väg att resa igen, så står det här i vers 27. Då de var på väg ut till utkanten av byen, sa Samuel till Saul, si till tjänaren att han ska dra i farven för oss. Och han gick vidare, men du ska stå här en stund så jag kan försynna Guds ord för dig. Läser vidare i kapitel 10. Så tog Samuel en oljekrucka och hällde över hodet hans. Han kysset ham och sa, är det icke slik att Herren har salvet dig till fyrste för sin arv? När du har rest från mig idag ska du träffa... Och så börjar han att fortälla något väldigt intressant. Det är egentlig, vi ska bruka mesteparten av tiden ikväll på vers 2 till och med 7 här i kapitel 10. Vi kan först bara läsa det igenom så får vi lite översikt, så ska vi gå över och lägga märke till lite ting. Vers 2. När du har rest fram mig idag ska du träffa två män vid Rakels grav i Benjamins landområde i Selsa. De vill si till dig, eslarna som du drog ut för att se efter är funnet. Din far har slutat att bekymra sig för eslarna, men han är bekymrad för dere och säger, vad kan jag göra för min son? Så ska du gå vidare därifrån och komma till Terebinte, träet i Tabor eller Eiken i Tabor. Där ska du möta tre män som är på väg upp till Gud i Betel. Den ene bär tre ske, en annan bärer tre bröd och en annan bärer en skinnsäck med vin. De ska hilsa dig med fred och ge dig två bröd och dem ska du ta emot. Efter det kommer du till Guds Gibea, där filistrarna har en häravdelning. När du har kommit dit till byen skall det ske, du ska möta en flock profeter som kommer ned från höjden med en harpe, en tamburin, en flöjte och en lyre föran sig och de ska profetera. Då ska Herren som kommer mäktig över dig och du ska profetera samman med dem. Då ska du bli förändrat och bli som ett annat människa. Vers 7, det ska vara slik när dessa tecken kommer till dig att du ska göra det som ligger dig för handen, för Gud är med dig. Så det som sker här är att Samuel, profeten Samuel, salver Saul till konge. Han säger, du ska bli konge över Israel. Du är den utvalgte. Men så är det att föran reser från Samuel så fortäller Samuel han
Massa ting som ska ske på vägen hem. Du ska gå dit och så ska det ske, de ska se det, de ska göra det, så ska du gå vidare. Lite sån random, lite sån rara ting som ska ske på vägen. Liksom, vad är grejen här liksom? Varför berättar han dessa tingen här? Väldigt intressant. Jag tror flera bibelkommentarer har gjort en riktig observation där de säger att en viktig grund till att Samuel förutsåg dessa tingen var för att ge Saul tro på det kalle han hade från Gud. Då han såg att alla dessa tingen blev uppfyllt slik som det var förutsagt, så kunde han också tro att det var Gud som hade utvalt han till att vara konge som Samuel hade sagt. Väldigt viktigt. Jesus sa, nu har jag sagt att dessa tingen är färdigt för att det ska tro när det sker. Johannes 14, 29. Det är väldigt viktigt att vi har en tro, en visshet om att om det kalle vi har. Att vi är där Gud vill att vi ska vara. Att vi gör det Gud vill att vi ska göra. Det var en av de centrala fristelserna som djävulen hade till Jesus i örkenen, sant? Visst du är Guds son? Det är en central fristelse som Satan har. Visst han kan få oss till att tvila på vårt kall, så är mycket vunnet. Så jag tror det är en grund. Men jag tror det är en annan viktig grund. Och det är att genom dessa tegnerna som skulle bli gitt här på vägen hem, så är det, tror jag, att Gud önskar att lära Saul, ge han någon viktiga lärdomar, någon väldigt viktiga, kraftfulla lärdomar som han tränger att ta till sig hvis han ska kunna leda folket som en god konge. Så det är någon väldigt fascinerande lärdomar som vi ska lägga märke till och det vi går över de verserna en gång till, som vi kan lära från dessa tre tegnerna. Låt oss se på vers 2 en gång till. I vers 2 så står det första tegnet vårt, vers 2. När du har rejst fram mig idag ska du träffa två män vid Rakels grav i Benjamins landområde i Selsa. De vill säga till dig, eslene som du drog ut för att se efter är funnet. Din far har slutat och bekymrat sig för eslene, men han är bekymrat för dera och säger, vad kan jag göra för min son? Jag har uppsummert, jag tror det är tre viktiga lärdomar som Saul borde lära från den erfaringen här. Historia, hjälpeslöshet och hopt slutresultat. Vem var Rakel mor till? Vem var Rakel mor till? Benjamin och Josef, helt riktigt. Vilken stamme kom Saul från? Benjamin. Han kommer här, det första stället han blir ledet är till graven till en av sina släktingar. Och jag tror där ville han bli minnet på som jag likadant med Matthew Henry sa det första stället Samuel väljer att han var till en grav, graven till en av förfäderna hans, för Rakel döde då hon födde Benjamin. Där må han förstå en lärdom om sin egen dödlighet. Och nå som han snart skulle motta en krona, måtte han tänka på sin grav. Där all hans ära ville bli till stöv. Detta ville minna han, den graven, det stället ville minnet han om sina förfäder. Det ville minnet han om Abraham och Isak och Jakob och Josef. Och det är så många kraftfulla lärdomar där, sant? Vi har ingenting att frukta från fortiden eller för framtiden. Hvis vi husker på det, våran Gud har ledet oss och det han har lärt oss i fortiden, sant? Han kunde lära uvärderliga lärdomar om tro, om tålmodighet från Abraham, sant? Och om våran Gud kan bruka en uperfekt människa, ett uperfekt människa som Jakob. Om våran Gud är i kontroll, fortällningen om Josef, sant? Våran Gud har en fantastisk plan och hänsikt för sitt folk. Fantastiska lärdomar jag tror han ville bli minnet på då han kom till detta historiska stede. Men som sagt så tror jag också han blev minnet på sin hjälplöshet då han såg den här graven. Han blev minnet om att vi människor är dödliga. Han blev minnet om hur svaga och skröpliga människet är. Och han blir minnet om vår stora avhängighet till Gud. Vår avhängighet vi verkligen är av Gud. Och så till slut en annan ting här i det första tegnet. Hopt slutresultat. Och komma till den graven tror jag hjälp han till att begynna sin verksamhet som konge. Och begynna med slutten i tankarna. Och det är något som är väldigt, väldigt bra. Många gånger. Alltså då han kom dit så fick han höra att faren hans var bekymret för han. Han har varit borta alla dessa dagar och faren lurer kanske på om han har dött eller det var farligare att leva på den tiden visst du löp runt ute och det kunde ske ting. Han var bekymret för han och han står där vid graven till en av sina förfäder. Han blir minnet om sin egen dödlighet. Någon av er som känner igen den mannen här
tror nog en del av er har träffat han I vart fall. Han heter Cornelius Novak. Inte väldigt intressant fyr. Jag liker t-shirten hans. Jesus, Hallelujah, Davidson, Christ. Han har ett spännande vittnesbörd. Han jobbat som adventistpastor I Norge en stund. Evangelist egentligen, mer än en pastor kanske. Vunnit många människor, bland annat en del MC-folk faktiskt. Han har ett unikt vittnesbörd. Ett mirakel att han är I liv egentligen. Jag tror Gud mirakulöst räddat livet hans då han borde ha blivit dräpt en gång. Men oavsett, intressant fyr. En gång så fortalte han är ganska kreativ, han är ivrig på mission. Han fortalte mig en gång en idé han hade till mission. Jag vet inte om han har gjort det själv ändå eller om det bara var en idé han tänkte på. Men han sa, något man kan göra, om du gör mission, du är ute på gata så ska du pröva att snacka med folk och få dem till att tänka om andliga ting sant, och nå dem. Han sa, tänk om du sätter upp, du tar en kista, en likkista. Så ställer du likkisten upp, den står upp, så är den öppen. Och inne I likkisten så sätter du ett spegel. Och när folk går förbi och stoppar upp och så ser de in I den likkisten, så ser de sig själv I likkisten. Och jag syns det var intressant. Jag är säker på att det må vara en tankeväcker för människor visst de går förbi något sånt och ser sig själv. Och det kan nog potentiellt, någon kanske inte hade likt det, men potentiellt kunde de fått någon väldigt god samtal här. Och jag tror många gånger, det är grejt. Och det är inte det som sker med Saul. Han går förbi graven där och han ser på måttet sig själv I graven. Och det är en erfaring jag tror Gud ville leda han igenom. Då han ska börja att tänka, han ska begynna med slutten I tankarna. Vet du, någon har läst den boken där, Seven Habits of Highly Effective People, väldigt bra bok egentligen, Stephen Covey. En av de vanorna han snackar om är begin with the end in mind. Begynn med änden I tankarna. Väldigt gott princip egentligen I väldigt många delar av livet. Visst du vill ha success, vit var du ska. Vit var du vill gå. Slik att du går, tar riktiga valg och tar riktiga skritt, slik att du går på riktig väg. Väldigt gott tips. Och han snackar också om, föreställ dig att du är på din egen begravning. Vad vill folk se? Vad vill familjen din se? Och han har en hel utläggelse om det där. Han snackar om den här vanan. Och han snackar om viktigheten av att kunna skriva, formulera en slags mission statement för ditt liv. Definiera forskjelliga roller du har I livet som på jobben kanske, I menigheten, I familjen. Vilka forskjelliga roller har du I livet? Och vad är målet ditt med de forskjelliga rollerna? Hvordan vill du uppnå de forskjelliga rollerna? Och tänka över de tingena är väldigt viktigt och det kan hjälpa dig att ta väldigt god valg och gå på en väldigt god väg. Så det är en god ting av och till att se sig själv I graven, I likkisten. Någon som känner igen den fyren här, bilden bak avslöjar lite kanske, sant? Apple guru, Apple founder Steve Jobs. Jag såg nyligen en tale han hade på en graduation, skolavslutning för ett av de mest prestigefulla anerkända universiteten I världen, Stanford University. Sett av över 37 miljoner människor. Väldigt intressant. En ting han sa där I den korta talen var följande. Då jag var 17 läste jag ett citat som sa omtrent följande. Visst du lever varje dag som om det var din sista så kommer du en dag helt säkert till att ha rätt. Det gjorde intryck på mig, säger Steve Jobs. Och sedan dag så har jag de sista 33 åren varje morgon sett mig själv I spelet och spurt mig själv. Visst detta var den sista dagen I livet mitt? Vill jag ha lust till att göra det jag är I färd med att göra idag? Och varje gång då svaret har varit nej för många dagar på rad så vet jag att Noe tränger och förändrar sig. Så säger han vidare. Det att huska att jag är kommit till att vara... Det att huska att jag kommer till att vara död snart är det viktigaste verktyget jag har stött på som hjälper mig till att ta de största beslutningarna I livet. Tror det är några kloka ord där? Kloka ord där. Ellen White säger flera egentligen liknande ting. För exempel så säger hon success in any line demands a definite aim. En vär form för success kräver ett bestämt mål. Hon snackar också om att vi ska leva som om detta var på måttet den sista dagen. Och jag tror det är en väldigt värdefull ting. Men för att kunna göra det så må vi ha en klar förståelse av vårt kall. Vad är vi fött till att göra? Vad vill Gud bruka oss till? Eller så kan du inte följa de tingarna. Så historia, hjälpeslöshet och hopt slutresultat. Så någon spörsmål för oss att tänka på för att vi går till nästa tecken. Tänk tillbaka på livet ditt. Vad är en viktig lärdom som Gud har lärt dig? Och som du kanske fortsatt må ta till dig fullt och helt. Och speciellt denna. Vad är ditt hopte
slutresultat? Vad är ditt hopp till slutresultat? Hvordan vill du att din karaktär ska vara då du dör? Hvordan vill du att folk ska huska dig, familjen, menighetsmedlemmar, kollegor? Hvordan vill du bli husket? Och när du dör, vad slags accomplishment? Vad har du uppnått? Vad har du uträttat? Det är någon goda ting att tänka över och be över och la Gud leda oss i. Tegn nummer 2. Vers 3 och vers 4, låt oss läsa. Kapitel 10, 1 Samuel 10, 3 och 4. Så ska du gå vidare därifrån och komma till eiken i Tabor. Det hebraiska ordet här är Elon och det betyder bland annat eik. Där ska du möta 3 män som är på väg upp till Gud i Betel. Den ene bär 3 sken, en annan bär 3 bröd och en annan bär en skinnsäck med vin. De ska hilsa dig med fred och ge dig 2 bröd och dem ska du ta emot. Okej, vad är grejen här? Eller liksom rara ting igen som sker. Vad är vitsen liksom? Igen, någon viktig, väldigt god lärdom vi kan få från den här fortällningen. På engelsk lyckas det slik, simplicity, support, surrender. Klart att det finns 3 S på norsk, men enkelhet, stötte och övergivelse. En ting, när vi ser att han fick någon bröd, och alltså han fick en ganska enkel gave. Det såg ut som att det här, det hjälper en tigge liksom. De må ge honom bröd. Han är där. Han har löpt runt massa. Han är sliten och sulten. Och han tränger att bli liksom, få mat. Han tränger att motta gaver för att liksom, få styrka och kräfta för dagen. Och jag tror det var en god erfaring för han som ville hjälpa han. Hvis han huskar på den erfaringen, då han säger när det är konga, han har allt han tränger. Hvis han huskar den gången han måtte motta lite bröd för dagen, så kunde det hjälpa han. Det kunde hjälpa han till att vara ydmyk. Och till att vara gavmild och kärleksfull, omsorgsfull mot de som var svaga och fattiga i samfunden. Så jag tror det är en god lärdom han kunde få med sig där. En annan ting tror jag är det med, på en liknande måte. Ja, han borde liksom inte bruka sin luxus eller sin välstånd när det bara till luxus och sånt. Men han borde ta hand om behoven som finns. Det minner mig om vad Paulus skriver i 1 Timoteus 6, 68. Ja, Guds frykt med nöjsamhet är en stor vinning. För vi hade icke nå med oss in i världen. Och det är klart att vi heller icke kan ta nå med oss härifrån. Har vi mat och klär, ska vi la oss nöje med det. Så nöjsamhet är en god ting. Gott Bibels princip. En annan lärdom tror jag är support eller stötta. Disse, det är ganska intressant. De som går där, de har med sig, vad har de? De har någon bröd, de har någon vin, de har någon dyrkant, någon offringar. De är på väg för att tillbe i Betel. De är på väg till Betel för att tillbe. Och det de har med sig, mest sannsynligt, var det något som var en del av offringarna. Matoffer och dricka ofta, grödoffer och dricka ofta, eftersom de skulle offra i Betel. Men sällan det de har med är offringar till deras tillbedelse, så ger de likväl några till Saul. De vet inte varför, de har inte pejling på att han snart ska bli konge. Men Gud glar på deras hjärtar och ge till ham. Och jag tror Gud genom den erfaringen ville på något ge ham en slags indikation eller en slags bekräftelse. Jag kommer till att sörja för behoven deras. För behovet ditt. När du blir konge, jag kommer sörja för den stötten du tränger i folket. Jag kommer sörja för finansiella och materiella behov du måste ha. Jag kommer till att sörja för dig. Och denna första gaven från någon som inte hade pejling på vad det gjorde, som tillfälligtvis gav till en person det gick förbi, tror jag var på något en slags bekräftelse från Gud att jag kommer till att sörja för dig. Och jag följer lite samma, det är det som var här på när jag förtalade missionsförtällningen häromdagen. Jag följer att den gaven vi fick i den där bilen när vi håller på att starta upp ett nytt projekt här var på något lite samma. Det var en bekräftelse, okej, Gud, det är fortsatt många ting som är på plats, men Gud kommer sörja för behoven våra. Så vi har det med stötte. Alltså Gud har 1000 måter att sörja för oss, som vi har blivit förtalt, som vi inte vet något om. Hvis Gud kallar dig till att göra något, hvis Gud leder dig en väg, så kommer han sörja för behoven dina. Lika gott att säga det som på engelska. If it is God's will, it is God's bill. If it is his voice, it is his invoice. Så hvis Gud leder oss en väg, så kommer han sörja för det vi tränger för att uppfylla hans kall. Sista lärdomen här i tegn nummer 2 är övergivelse. Övergivelse. Vid den eiken
så möter han någon folk som är på väg upp till Betel för att tillbe. Och det ville, tror jag, sannsynligt minnet han om en väldigt intressant fortelling. Då Jakob och hans familj var på väg till Betel för att tillbe. Men för att förbereda sig för den tillbedelsen så var det att de gravde ner alla avgudarna sina under en eik. De gravde ner dem under en eik. De tog bort det som var på något emellan dem och Gud då de var på väg till Betel för att tillbe. Och jag tror detta vill vara en kraftfull påminnelse om en väldigt viktig lärdom. Om Saul ska ha success som konge så må han leva i övergivelse till Gud. Väldigt viktig. Det minner mig om hvordan da Gideon skulle vinna den stora segern för Gud så begynte han med vadå? Och ta bort avguden. Josua också sen tog bort avgudar och ting som var emellan folket och Gud. Det är en viktig nyckel för kraft för att vi ska ha kraft, Guds kraft i våra liv som individer eller som menighet. Övergivelse är helt centralt. Det minnet mig om följande citat från Ellen White som skriver: "Varför är det att någon av våra pastorer har så lite kraft? Det är för de icke fullt och helt har övergett sig till Gud. De ser icke syndigheten i och näkter och slipper på sina egna meningar. Låt alla som försynner sannheten och alla som bekänner sig till och tror den, så det är inte bara ledare och pastorer och predikanter, men det får vara en av oss. Låt alla oss underkasta sig fullständigt i Guds ans inflytelse, slik att sannheten kan rensa, löfte upp och helge dem." Övergivelse, väldigt viktig, central lärdom, en del av ett kraftfullt och virkelig kristent liv. Det leder oss till tredje tecknet bort i denna fortellingen. Vers 5 och 6, kapitel 10, vers 5 och 6. Efter det kommer du till Guds Gibea, där filisterna har en häravdelning. När du har kommit dit till byen skall det ske. Du ska möta en flock profeter som kommer ned från höjden med en harpe, en tamburin, en flöjte och en lyre föran sig. Och de ska profetera. Då ska Herren som kommer mäktig över dig. Och du ska profetera samman med dem. Då ska du bli förandrat och bli som ett annat människa. Kort sagt, jag ska inte bruka så mycket tid på tredje tecknet. Efter det ska vi läsa ett par vers till och snacka lite om ettertecknet, vad Gud ville göra med Saul. Men jag lyssnar och säger lite. I tre år, tre lärdomar här. Lovprisning, samfund med Gud och kristen fällskap. Det är någonting jag tror han kunde lära från den sista erfaringen här på vägen hem. Tre väldigt viktiga delar av ett sant kristen liv. Lovprisning, samfund med Gud, kristen fällskap. Jag såg nyligen, för inte så länge sedan, såg jag detta bilden. Jag är på väg till att snacka med Gud. Jag är på väg tillbaka efter att ha snackat med Gud. Det är kraft i bön. Det är kraft, visst du vill ha kraft i ditt kristen liv. Bruk tid i bön. Bruk tid i fällskap med Gud. I samfund med Gud. Det är där kraften, vi får kraften till att tjäna Gud. Så det har blivit sagt att visst du... Många gånger, hvis du bygger något, hvis du vill bygga högt, så måste du börja med att grava djupt. Och det är helt säkert sant i det kristna livet. Hvis du vill uppnå mycket för Gud, hvis du vill uppnå mycket för Kristus, så måste du börja med att gå djupt i bön. Du måste börja med att gå djupt i Guds ord. Du måste börja med att få ett djupt och stärkt och levande förhåll till Jesus Kristus. Jesus sa i Johannes 15:5: "Jag är vinträd, dina är grenarna. Den som blir i mig och jag i han bärer mycket frukt. För utan mig kan dere intet göra." Genom hela historien, när du ser på mäktiga väckelse och reformation, så ser du att de igen och igen som Gud uträtter, Gud reser upp en mäktig väckelse, en mäktig reformation här eller där, igen och igen och igen, så ser du att de väckelserna är knyttet till människor som har en djup andlig erfaring. Det är ledet av människor som har en djup andlig erfaring. Jag liker våran Mark Finley sa det. Konceptet ögonblicklig tillfredsställelse är ett av de största andliga problemen. Vårt största behov är inte flera intelligenta eller begavade folk, men flera djupa personer. Mitt förslag är att överfladiskhet är denna tidsalderens förbannelse. Det är att man alltid är upptatt med Noa skyver ofta bort den stilla stämmen. Personer som har en djup andlig erfaring, som verkligen känner Gud och verkligen har knyttet sig till ham i bön,
som virkelig har fått livet forvandlet av Guds ord, de er svært få. Verden vil aldri bli forandret av en overfladisk kristen erfaring. Amen. Er ikke det sant? Er ikke det noen kloke ord? Spørsmålet til deg og meg er, hvor mye tid bruker du daglig i Guds ord? Hvor mye tid bruker du daglig i bønn til Gud? Har du en dyp åndelig erfaring? Are you abiding in Christ? Er du i ham, som han sa, den som blir i mig? Har du en sån förbindelse med Gud? Visst du har det, så säger Jesus, så ska du bära mycket frukt. Du kommer bära mycket frukt. Visst icke du har det, så kommer det icke vara frukt slik Gud önskar att det ska vara. Det leder oss till beyond the signs. Ettertänaren. Låt oss läsa vers 7 och vers 8. Kapitel 10, vers 7 och vers 8. Efter det tretänaren så står det här. Det ska vara slik när disse tänarna vi har snackat om. När disse tänarna kommer till dig att du ska göra det som ligger dig för handen. Do as the occasion commands, som det står på engelsk. Du ska göra det som ligger dig för handen efter disse tänarna blivit uppfyllt. För Gud är med dig. Vers 8. Du ska dra i förvägen för mig ner till Gilgal och se, jag ska komma ner till dig för att offra brännoffer och fredsoffer. I 7 dagar ska du vänta till jag kommer till dig och göra känt för dig vad du ska göra. Då han hade vänt ryggen till för att gå till från Samuel skedde det. Gud förandret han och gav ham ett annat hjärte. Och alla disse tänderna gick i uppfyllelse samma dag. Okej. Jag vill att vi ska lägga märke till speciellt vers 7 här. I slutet av vers 7 så står det, när disse tingene sker så ska du göra det som ligger dig för handen. Så står det, för Gud är med dig. Saul har nettopp blivit salvet till konge. Han är ju färd med att begynna en kämpeviktig uppgave. Och här får han löfte. Gud är med dig. Hela himlen vill hjälpa han. Hela himlen är intresserad i att ge ham allt han tränger. I att leda han, vägleda han. Ge ham allt han tränger för att vara framgångsrik som konge. För att han ska vara en god konge. För att han ska vara trofast i sitt kall som han har blivit utvalt till. Gud vill hjälpa han. Gud vill leda han. Gud vill att det han upplevde här inte bara skulle vara en upplevelse på vägen hem. Han vill att han skulle fortsätta leva på den måten. På vägen hem, vad gjorde Saul? Han gick dit Gud ville att han skulle gå. Han sa det Gud ville att han skulle sila. Han gjorde det Gud ville att han skulle göra. Han följde. Han gick in i Guds färdiglagda gärningar, visst du vill. Han följde Guds plan. Gud ville att han skulle fortsätta göra det. Att han skulle fortsätta att gå dit Gud ville att han skulle gå. Att han skulle fortsätta att göra det Gud kallat han till att göra. Att han skulle fortsätta att följa Guds plan för han. Fortsätta att vandra in i Guds färdiglagda gärningar för han. Jag liker våran Daniel sa det för några år sedan, en tal jag hörte i vers 7. Vid Saul hade gjort vers 7 till sitt motto, så ville han varit den bästa kungen i historien till Israel. Israels historia. Visst han hade gjort detta, visst han hade verkligen fortsatt att leva på den här måten. Det var det Gud ville att han skulle göra. Det var det han hade kunnat göra. Men dessvärre, som vi alla vet, så var det icke det som skedde med kong Saul. Kong Saul gick glipp av det som kunde ha varit. Kong Saul var klädd i vad som kunde ha varit emblemet. Låt oss snacka lite om det. Jag tog upp någon chappe punkt här för att uppsummera lite hans situation. Han var utvalt av Gud, slik begynner det. Saul var utvalt av Gud. Han var salvet av profeten Samuel. Han var undervist av profeten Samuel. Han var ydmyk i begynnelsen. Flera gånger så såg vi det. I begynnelsen var han ydmyk, väldigt bra, väldigt viktig. Onden kom över han. Vi läser om hvordan Gud förändrat hans hjärta. Gud omvänte han. Gud virket i hans liv för att förbereda han till hans uppgave. I kapitel 11 så läser vi om hvordan han vinner en mäktig seger. Han leder ut herren i en mäktig seger och han ger Gud äran där. Det gjorde han inte senare. Men i starten så gav han Gud äran för segern. Och han visste medlidenhet mot sina fiender. Han begynte väldigt bra. Visst detta var allt du visste, så skulle du tro att Saul var en god konge. Saul var en mäktig konge. Saul var ett namn vi kunde kalla sönderna våra. Men inte så ofta vi gör det idag. Inte lika ofta som David i vart fall. Det begynte väldigt bra. Det såg lovande ut. Gud ville ge mig allt han trängte. Men
Det fortsatte ikke slit. Gud lovte å være med han, som vi sa. Hele himmelen var interessert i å være med han. Hans rike, hans regeringstid kunne vært kraftfull og härlig. Det kunne vært fantastiskt. Det kunne vært vackert. Det kunne vært mäktigt brukt av Gud. Han begynte så bra. Allt låg till rätte. Gud ville ge han allt han trängte. Men han fortsatte icke slik han borde. Hör på det här. SDA Bible Commentary. Kraftfull citat. Detta var ett citat som inspirerade egentligen den här talan. Då jag läste det. Vi må huske på att en slik förändring, det snackar om våran Gud förändrat hans hjärta. Han begynte att uppleva en förändring av hjärtat. Han begynte att uppleva en omvändelse. Han hade en omvändelsesfaring. Men så står det, vi må huske på att en slik förändring kun blir permanent när det valget daglig blir bekräftat. Har du haft en omvändelsesfaring? Vi må daglig ta valg för att fortsätta i den omvänte levande förhållande vi har till Jesus. Det må daglig bli bekräftat. Saul avslå och fortsätta i kännskap till Herren. Han begynte där, men han fortsatte icke i kännskap till Herren. Och som ett resultat änte han till slut upp ett sted där han var helt under Satans kontroll. Hans liv änte i tragedie. Han miste ett rike. Det änte i mörke och nederlag. Och så står det till slut. Se på den här sista sättningen här. Vår många människor idag som i gamla dagar har på sig vad som kunde ha varit emblema. Saul hade vad som kunde ha varit emblema. Många människor, allt för många människor som Gud till och med kraftfullt har brukt. Det begynte sin kristna vandring väldigt stärkt. Det begynte sin tjänste för Gud väldigt stärkt. Men dessvärre så änte de icke bra. De mistet till och med himmelens rike och sin frälse. Hvordan är det med dig? Var är du i din kristna vandring? Fortsätter du bra? Vad kan Gud göra i ditt personliga liv? I dig och genom dig? Vad kan du Gud bruka dig till? Hur kan Gud förändra dig mer och mer lik Jesus? Vad kan Gud göra med dig och för dig? Visst du trofast följer han. Visst du fortsätter slik du begynte. Visst du fortsätter bra. Vad kan Gud göra genom dig? Vilka kraftfulla ting kan Gud göra genom dig? Icke slå dig till ro. Icke vara förnöjd med ett stort ouppnådd potential som Coleridge som vi hört om i starten. Icke slå dig till ro. Men något likt, samma också som Saul, stort uppnådd potential och många fortällningar i Bibeln, sant? Demas, rika unge mannen, stort uppnådd potential. Icke gå miste om det fantastiska, the ultimate adventure God has in store for you. Den fantastiska planen Gud har för dig. För snart 2 år sedan så bara att jag studerade den här berättelsen. Jag brukade egentligen många dagar och gravde massa. Jag deltade i någon av höjdpunkterna här från de kapitlerna här idag. Men jag studerade den här berättelsen och jag blev väldigt inspirerad. Och jag skrev ner massa notater och massa ting som jag hade lust till att dela. Sitt fram emot att dela och ska fortsätta lite imorgon på en liknande måte. Men jag blev väldigt inspirerad och jag bestämde mig i mitt hjärta att jag vill icke vara som Saul. Jag vill icke ha vad som kan vara emblemet. Jag vill icke slå mig till ro med det. Jag vill icke göra samma fel som han. Jag vill icke begynna stärkt, men ända dålig. Jag vill icke vara förnöjd med något mindre än Guds potential. Min Gud gitte potential, men vad Gud kan göra i mig och genom mig. Och jag skrev ner med Guds hjälp. Eller jag skrev mig, jag skulle kunna bli, visst Gud leder mig, visst Gud välsigna mig, visst Gud ge mig av sin ånd, så kan han bruka mig på en kraftfull måte till att göra en väldigt stor forskel för Guds sak som författare, som leder, som talar. Visst Gud hjälper mig, kan jag publicera flera böcker i samfriden. Jag kan starta initiativer som har en stor impact runt omkring i världen. Jag kan starta en ny ministry. Jag kan become a great Christian, skrev jag. Så skrev jag ner något som var en idé som jag hade tänkt på en stund.
men som var langt fra en virkelighet. Jeg skrev Amazing Facts Scandinavia, Audioverse Scandinavia. Og nå litt under 2 år senere, så jeg er veldig glad for å kunne se tilbake hvordan Gud har åpnet fantastiske dører, hvor flere av disse tingene er like ved å skje. Og jeg er veldig glad for at jeg ikke stoppet og bare var meg fornøyd med hva som kunne ha vært emblemet. Men at jeg sa, Gud, vær så snill. Gi meg din ånd. Hjelp meg å gå på din vei. Hjelp meg å gjøre det Gud kaller, det du kaller meg til å gjøre. Det leder oss til, Gud har brukt meg til noen av de tingene før, men jeg føler at Gud, ta meg til neste nivå. Hjelp meg å kunne gjøre alle de tingene bedre. Gi meg mulighet. Hjelp meg å vokse mer og mer og fortsette fra seier til seier, sterkere, fra nåde, fra tro til tro, fra dag til dag, som det står. Det er hva Gud vil for alle, en hver av oss. At vi ska gå fra tro till tro, från nåde till nåde. Okej. Nu har vi kommit till på en måte avslutningen, klimaxet av denna talan, eller sista del här. Så på detta tidspunkt så har du lov till att se på den som sitter vid sidan av dig. Visst han ser lite trött ut, visst han är lite sån mistet fokus, så kan du liksom lite sån snilt dumpa bort han och få han till jag ser ingen som sover, så det är i alla fall ett gott tecken. Det är vanskligt att se på alla samtidigt. Men okej, okay. Du vill aldrig gå miste om slutten av en talet, så liksom klimaxen av en talet, det vill du liksom inte gå glipp av. Okej, okay, så här kommer liksom avslutningen då. Benjamin och Gibea. Jag har lyst till att säga lite kort om Benjamin och Gibea, eller Benjamin och Guds Gibea. Jag syns det var väldigt inspirerande också när jag blev klar över det här. Kort sagt, Benjamin var, i vart fall visst du regner Efraim och Manasse som en stamme, så var Benjamin från begynnelsen den minste stammen. Så det var, engelsk autocorrect anyway, sorry. Minste stammen, Efraim och Manasse, det var en väldigt liten stamme till att begynna med. Men så var det att den blev nästan helt utryddet, nästan fullständigt utryddet i domarna 21 och 22. Så bara 600 benjaminiter överlevde. Så på Sauls tid så var Benjamins stamme var mycket mindre än alla de andra stammarna. Det var helt klart den minste av alla stammarna. Men allikevel så är det där att Gud väljer sin konge från den minste stammen. Intressant. Albert Barnes, han sa att inget kunde vara mer osannolikt från ett mänskligt perspektiv än att denna svaga stammen skulle, du skulle välja få en härske därifrån som skulle regera över de mäktiga stammarna Josef och Juda. Så Guds valg var liksom inte det du hade väntat dig. Han tog den minste stammen, den som var mycket mindre än alla andra, och sa, från Benjamins stamme. Jag är säker på att de andra stora stammen inte var så glada över det. Men de sa, där ska vi ta kongen vår. Minste stammen, okej? Okay? I tillägg till det så var Sauls familj den ringaste av alla släkterna i Benjamins stammar. Hans var den ringaste familjen från den absolut minste stammen. Det är där Gud, det är lite typiskt Gud där. Det är där Gud väljer sin första konge. Usannsynlig val, det är liksom inte det du skulle ha väntat dig. Amazing choice liksom. Men i tillägg till det, det blir ändå mer intressant hvis vi går vidare. I domarnas tid som kommer, som vi har på väg ut från sant, akkurat här. Domarnas tid var på en måte mörkaste. En av, helt klart en av de mörkaste kapitlen i Israels historia. Det var en mörk tid. Alla gjorde som de såg rätt i sina egna ögon, sant? De hade avgudar, de hade massa trubbel, massa ting de inte borde göra. Det var en mörk tid, ett mörkt kapitel i Israels historia. Men i kapitel 19 så läser vi den mörkaste delen i hela domarnas bok. Vi läser en fortelling, visst du huskar det? Den fanns sted i Gibea, i Benjamins land. I Gibea. Så är att vi läser en fortelling som minner väldigt om Sodoma och Gomorra. En fortelling om homofili, mord, våldtäkt och borgerkrig. Det kom en gäst till Gibea. Männen i byn kommer dit, de vill våldta han. Han vill inte komma ut till dem, så han sänder ut sin medhustru. De våldtar henne. Förfärlig historia. Hon blir våldtatt. Hon dör. Hon blir dräpt av dem. Och han blir så sint att han kutter upp lika och sänder en del till världdel av Israels land och säger, se vad Benjamins folk har gjort. Och de blir rasande. De bestämmer sig, låt oss gå i krig, låt oss utrydda hela Israels stammen, de ser förfärdiga folken, låt oss få en väck av jorden. Och de begynner krig, kapitel 20 och 21, 600 benjaminiter överlever. 600, förfärdlig historia. Den mest förfärdliga historien i hela domarnas bok, i det mörka kapitlet, fanns sted i Gibea. Och tingen är den, jag fann ut detta, väldigt intressant. Gibea var hemmet till Saul. Gibea var födselstedet till Saul. Det var där han blev född, det var där han bodde. Gibea.
Gud velger, tenk på det. Han velger Saul fra den minste stammen, fra den minste familien, den ringeste familien, fra den byen hvor den mest forferdelige tingen som har skjedd i Israels historie har skjedd. Derfra velger han sin konge, fra Gibea. Gibea betyr høyde. Og i 1 Samuel bok 10:5, og flere steder også tror jeg, så blir det omtalt som Guds Gibea. Hva mener du, Guds Gibea? Det der høres mer ut som Satans by. Guds Gibea, veldig interessant. Det blir beskrevet som Guds Gibea. Kapitel 10, vers 5. Etter det kommer du til Guds Gibea. Bibelen beskriver dette stedet som Guds Gibea. Og ikke bare det, det blir sett på som et av helligdommene i Palestina på den tiden. Og faktisk, litt senere, så blir helligdommen, tabernaklet og paktens ark var plassert i Gibea en periode. Tänk på det. Det helligste stedet i hela Israel. Det helligste stedet i hela världen. Vår Gud åpenbart i sin härlighet. Var i Gibea av alla städer. Vår det hade gjort de förfärdeliga tingene. I Gibea är paktens ark. För David flyttade den till Jerusalem. I Gibea. Gud tog det förfärdeliga stedet. Det mörka stedet. Vår de förfärdeliga tingene hade skett. Och han snurde om till något gott. Och Gud älskar att göra det. Gör han inte det? Gud är en expert i att ta nederlag och snurra om till seger. Amen. Gud är en expert i att ta svaghet och vända det till styrka. Gud är en expert i att ta fail och nederlag och göra det om till success. Gud är en expert i att ta hopplöshet, hopplösa situationer och vända det om till hopp. Det är det Gud gör med Gibea. Det mörka stedet, mörka höjden, Guds höjde, Guds Gibea. Han gör det om till ett Guds sted. Vår Gud åpenbarar sitt närvaro. Men tingen är den. Det finns en annan mörk höjde. En höjde hvor den mest förfärliga torturen du kan tänka dig blir utfört igen och igen. Den mest onda handlingen du kan tänka dig ett människa kan utföra igen och igen på denna höjden är att människor utför den torturen och plagar människor för färdlig smärta. Men så är det att Gud själv kommer ner till denna jorden. Gud själv blir människa och han kommer till den mörka höjden. Icke bara det, icke bara kommer han till den mörka höjden, men han kommer dit och går igenom den förfärdelig, den grusamma smärten på ett kors. Och mycket värre än den fysiska smärten som var uthållig var den mentala smärten Jesus upplevde på grund av att hans synd avskilte han från sin far. Och så är det att Gud, vi har en fantastisk Gud, så är det att Gud tar det torturverktöjet. Och han förvandlar det torturverktöjet till ett sägersemblem. Till att bli symboler för sin religion. Är det otroligt? Han tar torturverktöjet och gör om till ett sägersemblem. Och på grund av det som sker där så är det att frälse blir gjort tillgänglig för hela världen. Vi har alla syndet och syndens lön och döden. Men på grund av att Jesus döde för oss så är frälse och för våra synder så är frälse gjort tillgänglig för vart enaste människa. Men icke bara det, för alla som vill ta emot det, men icke bara det. På grund av den segern som Jesus vann på den mörka höjden, icke Gibea men Golgata, så är det att vår klode, denna jorden, det svarte fåret i universet, det enaste kloden, det enaste världen i hela det svära universet som sa nej till Gud, som gjorde uppror mot Gud, så är det att denna kloden kommer bli förvandlat och Gud kommer av alla städer i hela universet så kommer Gud bo på denna jorden. Är inte det otroligt? Jag likar väldigt gott vad Ellen White sa i boken Släktenes hopp. Där hvor det var överflod av synd är Guds nåde långt större. Selve jorden, nettopp det område Satan gjorde krav på som sitt eget, vill icke bara bli igenlöst, men upphöjet. Vår lilla världen som under syndens förbannelse var den enaste mörka fläck i Guds härliga skapeverk, vill bli hedrat framför alla andra världen i hans univers. Här
vår Guds son tog på sig mänsklighet, där härlighetens konge levde, led och döde, ska Guds bolig vara hos människorna när han gör alla ting nya. Han ska bo hos dem och de ska vara hans folk och Gud själv ska vara hos dem. Och när de genlöste genom ändelösa tidsaldrar vandrar i Herrens lys, vill de prisa han för hans obeskrivliga gave, Immanuel, Gud med oss. Det står i Johannes 3:16 att Gud så älskade världen att han gav sin son den eborna. För att världen som tror på han inte ska gå fortapt men ha evig liv. Gud gav inte bara Jesus för att vara människa i 30 år. Han gav han för evigheten. För evig tid ska Jesus leva på denna jorden med oss som ett människa. För en otrolig, ufattelig kärlighet. Så i det vi runder av och jag vill komma med en appell. Gud känner. Gud vet om dina mörkaste synder. Gud vet om dina största fel och mangler. Fel och manglerna som Gud känner till det mörkaste kapitlet i din erfaring. I din historia, din vandring med Jesus. Gud vet om ting som kanske ingen andra vet om. Men även om han vet alla dessa tingarna, även om han vet alla de värsta tingarna om dig och mig, så vill han fortsatt att du ska vara hans. Så vill han fortsatt bo i dig genom sin ande. Så vill han fortsatt snu vunna ting till goda ting i ditt liv. Så vill han fortsatt jobba på en kraftfull måte i dig och genom dig. Så har han fortsatt fantastiska planer för dig. Han säger till dig idag, husk inte på de första ting. Tänk inte på det som var för. Se, jag gör något nytt. Nå ska det spira fram. Märker det inte? Ja, jag lagar väg i ödemarken och strömmar i örkenen. Gud säger till dig idag, mitt kära barn, jag vill bo i dig. Jag vill ta bolig i dig. Jag vill bo i dig vid din ande. Mitt kära barn. På grund av kraften av min ande så tränger inte du att vara klädd i det som i vad som kunde ha varit emblemet. Jag kan ta det väck från dig. Du tänker inte gå glipp av det som kan vara i framtiden. I min kraft så kan det bli din upplevelse. Jag är kraftig nog till att fullföra det goda verk jag har begynt i dig. Du tränger inte begynna stärkt och sluta svagt. Jag vill ta dig fram till slutten. Jag vill hjälpa dig att avsluta stärkt och nå fram till mållinjen. Jag vill ta dig hela vägen till himmelens rike. Och jag vill bruka dig på en kraftfull måte till att ta andra människor med dig dit. Det är vad Gud vill med dig och med mig. Spörsmålet är, vill du la han göra det? Vill du svara på hans kall, din frälsers kall på ditt hjärta idag? Vill du säga ja till Guds son som virker på ditt hjärta idag? Vill du säga Gud, ja, jag önskar att uppnå och uppfylla din hänsikt för mig. Jag önskar att nå mitt gudgitte potential i kraft av din ande. Jag önskar att avsluta stärkt. Kort sagt, min appell till dig idag är det här. Vill du se med mig idag? I framtiden, tiden som ligger föran, vi kan inte göra något med det som har varit sant. Men resten av vårt liv, i framtiden, önskar jag icke att gå glipp av vad som kan vara. Jag vill icke ha vad som kunde ha varit emblemet. Jag vill icke ha det. Få det väck. Bränn det. Ta det av. Jag vill icke gå miste om det. Jag vill icke gå glipp av vad som kan vara. Jag önskar och erfara det Gud kan och vill göra för mig och genom mig. Det är min appell till dig idag. Det är Guds ans appell till dig idag på ditt hjärta. Visst du önskar att säga ja till den appellen, visst du önskar att säga ja, det är mitt önska. Det är mitt önska. I Guds kraft, jag önskar att ta det valget idag. Så vill jag invitera dig akkurat nu, var du är, till att bara resa dig upp. Bara stå upp. Visst du säger, jag vill ta den beslutningen. Jag vill ta den beslutningen. Bara resa dig där och säg, Gud, i din kraft,
Jeg vil ikke slutte i nederlag. Jeg vil ikke slutte i mørket. Jeg vil slutte sterkt i din kraft. Amen. Amen. Jeg har lyst til å komme med en appell til. Jeg lurer på hvis det er noen her som ikke er blitt døpt, som Gud kaller til å ta dåp. Jeg vet at det er noen her egentlig, for det var flere som svarte det i dag på tenåringsmøtet. Men hvis det er deg, og det er kanskje flere som ikke var der i dag tidlig på ungdomsmøtet, som Gud, du er enda ikke døpt, eller kanskje du trenger å bli igjen, ta igjen dåp. Jeg vil gi deg en mulighet til å ta det valget. Et viktig valg, et veldig godt valg, et fantastisk valg. Hvorfor ikke ta det valget i dag? Det betyr ikke at du skal bli døpt i dag, men det betyr at du kan ta det valget i dag, du kan forberede deg for dåpen, den dag som måtte passe, som Gud måtte lede deg til. Hvis det er noen her i dag, hvis det er flere her i dag, som vil ta det fantastiske valget, så vil jeg, ønsker jeg å be spesielt for dere, og jeg ønsker å invitere dere egentlig akkurat nå, til å bare komme frem hit, bare gå frem hit. Så du kan begynne, hvis du fylte i dag tidlig, hvis du skrev på beslutningskortet at jeg vil ta dåp, så kan du komme frem, og hvis det er flere enn dere, bare kom frem hit, ikke vær genert. Ikke vær genert. Er det noen som vil ta dåp, som ikke er blitt døpt? Noen som ikke er blitt døpt, som ønsker å ta dåp. Bare kom frem en gang. Bare kom rett nå. Ikke vent. Ikke vent. Bare for å si. En god ting med appeller, det er godt for oss selv. Det gir oss, bekrefter oss litt i beslutningen vi tar. Det på en måte gjør oss litt mer grunnfestet i en beslutning. Men det kan også inspirere andre. Når folk ser at her er det noen som tar en viktig beslutning for Jesus mange ganger, så bruker Gud det for å kalle andre til å ta samme valg. Så det er flere grunner også hvorfor jeg tror det er bra med appeller. Men er det noen, hvis det er noen som ønsker å bli døpt, som ikke er blitt døpt, så bare kom frem. Kom frem hit, så skal vi be en spesiell bønn for dere etterpå. Ikke vær genert. Er det noen? Uansett hvor du står, du kan være stå litt inne i stolene. Folk vil slippe deg ut. Bare kom frem hit. Hvis det er noen her som ønsker å ta dåp, som ikke er blitt døpt. Er det noen som ønsker å ta det valget? Så ser en. Amen. Konrad, glad for å si at du ønsker å ta dåp. Er det noen flere? Jeg tror det er flere her som var der i dag tidlig. Kanskje litt skummelt å gå frem, men jeg tror det er, så vi kan ta det valget. Amen, det kommer flere. Amen, pris Gud, pris Gud. Er det noen flere? Noen flere som vil ta dåp, som ikke er døpt? Kom frem, kom her. Vi ønsker å be spesielt for det. Vi ønsker å støtte dere i det valget. Amen, amen, veldig bra, veldig bra. Er det noen flere? Er det noen flere som ønsker å ta dåp, som er her, som enda ikke har blitt døpt? Amen, en til som kommer her. Bare gutter, hvor er jentene da? Jeg tror det er noen jenter her også som ikke er blitt døpt. Det er veldig bra, vi er glad for dere gutter da, men jeg tror det er noen jenter også kanskje som ønsker å bli døpt. Som ønsker å ta dåp. Må ikke bli døpt i morgen, men du kan ta et valg om at du ønsker å gi livet ditt til Jesus. Du ønsker å høre til Jesus. Og du kan forberede deg mot den dagen. Og du kan snakke med pastoren din og se når er den beste dagen. Hvis Gud kaller deg, kom frem og så kan du finne ut av hva du skal gjøre med det valget. Er det noen flere som ønsker å ta det valget, så vil jeg invitere deg frem. Ikke vær genert. Jeg kommer med en appell til. Bare fortsett å komme. Hvis det er flere som vil ta det valget, bare fortsett å komme. Jeg kommer med en appell til, en siste appell i dag. Jeg lurer på hvis det er noen flere her i dag. Og forresten, appellen er også for de som hører online. Jeg ønsker også oppmuntre dere til å ta valg for Jesus. Og vi priser Gud og ber for dere også. Selv om vi ikke kan se dere fysisk her, så ønsker vi det. Men jeg lurer på hvis det er noen her i salen i dag, noen som hører i dag, som Gud kaller deg til å ta en viktig beslutning. Eller kanskje flere viktige beslutninger. Jeg vet ikke hva det er. Det kan være forskjellige ting. Det kan være forskjellige ting. Det er ikke likt for hver person. Men Gud kaller deg til å ta en viktig beslutning. Kanskje det er en beslutning som styrker ditt personlige forhold til Jesus. Kanskje det er noe i forhold til ditt personlige kristne liv. Gud kaller deg til å bruke betydelig mer tid, kanskje i Guds ord eller i bønn. Eller Gud kaller deg til å gjøre noen forandringer i livet ditt som vil gjøre at du kan bli brukt mer kraftfullt av Gud. Du kan tjene Gud mer kraftfullt.
Hvis Gud kaller deg til å ta, dette er ikke for alle, men hvis Gud kaller deg til å ta en viktig beslutning, Gud har kanskje virket på ditt hjerte de siste dagene til å ta en viktig beslutning, da vil jeg også invitere deg akkurat nå til å komme frem hit. Jeg vil også be spesielt for dere hvis dere føler at det er en viktig beslutning Gud vil at du skal ta. Viktig beslutning, kanskje det er en synd Gud kaller deg til å gi opp. Gud kaller deg til å overvinne. Hvis det er en viktig beslutning, bare kom frem hit. Bare kom opp hit med de andre. Og igjen, hvis noen fortsatt vil ta det opp eller ta... Uansett, hvis det er en viktig beslutning Guds ånd kaller deg til, kom frem. Jeg ønsker å be spesielt for dere. Det kan være å ta noen forandring, kanskje til og med forandre retning, forandre planer. Kanskje du hadde planer om hva du skulle utdanne deg til, hva du skulle jobbe med, eller kanskje til og med bytte jobb. Jeg vet ikke hva det er. Gud kanskje vil gjøre noe annet med deg for at du skal kunne bli brukt på en mer kraftfull måte for hans rike. Uansett hvilken beslutning det er, hvis det er en viktig beslutning Guds ånd har lagt på ditt hjerte, kom frem hit og vi vil be spesielt for dere. Før vi avslutter her idag. Och också, jag vet inte om det är tillfälle för någon här. Kanske det är tillfälle för någon som ser online. Om det är någon här idag som ännu inte helt och fullt har tagit emot Jesus som sin frälsare. Tagit emot Jesus som sin Herre. Ta det beslutningen idag. Ge livet till han som älskar dig så högt att han var villig till att dö på ett kors. Ge livet till han. Visst är någon här idag som inte har tagit i valget helt och fullt. Du har inte ett frälsande förhåll, ett levande förhåll till Jesus idag. Varför inte kom fram? Varför inte ta en viktig beslutning slik som disse? Du kommer aldrig till att ångra på det. Du kommer vara evigt tacknämlig. Visst du sitter hemma, ta den beslutningen. Knäl ner och be till Gud och pris Gud och säg till han vad du vill göra med hans kraft. Jag ska strax be det vi avslutar här. Men är det någon sista person här idag? Du känner att Gud kallar dig till att ta ett valg. Men du har fortsatt inte kommit fram. Sista chansen då till att komma fram. Visst Gud kallar dig. Visst Gud kallar dig till att ta ett valg. Amen. Är det någon fler? Gud kallar dig till att ta ett viktigt valg idag. En viktig beslutning idag. Kom fram och si, till korsets fot och säg Jesus, jag vill ta dig valget i din kraft. Jag vill ta dig valget i din kraft. Sista chansen för vi ber. Visst det är någon fler som Gud kallar till att ta ett viktigt valg, vad den måtte vara. Kom fram så ska vi be en speciell bön för dig. Låt oss be, visst det vill och har anledning så kan det knäla ner samman med mig i det vi ber. Kära himmelske far. Tusen tack för din otroliga nåde, din otroliga kärlek. Du kom till denna mörka jorden. Det svarta får i universa. Till oss som har snudd dig i ryggen. Som har skuffat dig, som har failat dig så många gånger. Men du vill ta oss och förvandla oss till verktyg du kan bruka till din ära. Till att göra stora ting. Gud, tusen tack för alla de beslutningar vi har tagit idag i våra hjärtan, vi som är här och vi som ser hemma. Jag vill tacka speciellt för alla de människorna här, alla människor som har tagit valg om att ge sig själv till dig i dopens vann. Som önskar att säga att de vill tillhöra dig, de vill bli döpt. Hjälp dem, Gud, på sin vandring. Hjälp dem att i det de går vidare här för att de kan snacka med personer och finna ut av ting och ta den dopen på riktig tid. Som du vill. Vär med oss och de andra som har kommit fram här speciellt. Som du kallar till att ta någon viktiga beslutningar. Jag vet inte vad det är. Men din an har kallt på deras hjärta dessa dagarna. Kanske tidigare också. Till att ta någon viktiga beslutningar. Gud, vi kan inte ta någon beslutning själv. Vi kan inte i egen kraft. Men du kan ge oss av din an. Du som var villig till att hjälpa Saul. Till att ge han allt han trängde. Du vill ge oss allt vi tränger. Till att trofast följa dig. Inte bara i begynnelsen. Men helt till mållinjen. Så Gud, jag vill be för alla dem som står här framme och för alla oss andra också. Hjälp oss Gud. Fullför det goda verk som du har begynt i oss. Hjälp oss att löpa till änden med blicket fästet mot Jesus. Troens upphavsman och fulländare. Tusen tack för vad du har gjort och vad du kommer till att göra framöver. Och vill välsigna resten av denna sabbaten. Det ber vi om i Jesu namn. Amen. Tusen tack, det kan gå när jag sätter det. Må Gud välsigna dere alle.